Vår kjenne kongen er en... Vilken kallar det live-kampanj nu? Det är en serie roliga live som görs på inte så seriös basis. Ledorden är live-glädje, black box, ursäkta, sandbox. Kom som en ordvits, ha det roligt. Vi har allt från 12-åringar till 55, någonting. Kör dem i maj. Kommer gå den. Finns ingen bakgrund där. Orsa kommer ett, Orsa kommer två, människorna kommer, och nu även Orsa kommer 300. Spartanerna kommer. Gustav. Är det live? Som är lite farligt. Lite naket, men mycket roligt. Tramsiga 24 timmar, skogen i Porschanken. En helg i maj. Välkomna.